For that 66 na watchman at slun, e kada med 3%, vilket motsvarar det 690 kronor. Antag att hans lön för ökningen var x kronor. Så vi vet att det är andelen, det vet vi det, är lika med delen av det hela. Så andelen vet vi det. Vad är andelen? Det är 3, där andelen. Skriver jag här andelen. Lika med 0,03. Alltså 30%. Nej, 3%. Delen vet vi också. Det är 690 kronor. Och så motsvarar den. Antag att hans lön för ökningen var x kronor, så har vi det hela för ökningen. Och det är 'x', det vet inte vi. Okej. Okay. Det finns två sätt ni kan göra här. Jag ska berätta. Så för att räkna den nu så har vi andelen 0,03 är lika med 690 dividerat med x. Så om vi multiplicerar både red med x så får vi 0,03x är lika med 690. Den här är bara ökningen. Men skriv. Hur stor var lönen för ökningen? Så om vi räknar x nu då, hela för ökningen, så har vi, om vi dividerar både led med 0,03, så har vi x är lika med 690 dividerat med 0,03. Så har vi 23 000 kronor. Okej. Okay. Och då har vi C nu där. A skulle jag skriva så här. 0,03x är lika med 690. Det har vi gjort. B skulle skriva att x är lika med 23 000 kronor. Så har vi C nu då. Hur stor var lönen efter ökningen? Efter ökningen är 23 000. Därmed ökningen är 690. Så har vi 23 690